Hur bra är egentligen Cristiano Ronaldos son? Det här är en fråga som jag har undrat länge. Hans far är utan tvekan en av de två bästa fotbollsspelarna genom alla tider. Så pressen på Cristiano Ronaldo Jr., kallad Cristianinho, den är enorm. Nyligen gick han från Uniteds akademi till Al Nassr U15-trupp. Precis som sin pappa väcker den 13-årige ungen intresse. Hur bra är han? Låt mig berätta. Innan du fortsätter kolla, glöm inte att följa Sporttouchen. Vi når 200 000 följare, då kommer det komma en stor giveaway. Sanningen är så här. Det är svårt att få mycket information. Vi vet dock att han har mycket gemensamt till sin pappa. Till exempel, han spelar med nummer 7. Han tar frisparkar på ett visst sätt, som vi känner till. Och han gillar verkligen att dribbla. Dessutom så har han alltid följt sin far. Så han har gått igenom massa storklubbar. Real Madrid, till Juventus, till United och nu till Al Nassr. Vilket gör att han får en imponerande meritlista i en sån ung ålder. År 2018, under sin